Ja, då har vi Alexander Lundqvist framför kameran nyss. Den kommer ifrån Edmonton i Kanada. Mm. Hur har flygresan varit? Det var en lång och tuff resa. Man åker över Atlanten och skönt att vara hemma nu. Mm. Jo, du har ju varit med i Sveriges Team 18-landslag i Linka Gretzky Cup. Och Sverige kom ju i final och spelar mot Kanada där det varit stryk 6-2. Om du tittar tillbaka på den matchen, hur skulle du vilja sammanfatta den? Ja, vi kommer ut bra och tar ledning med 2-0 första perioden. Men sen kommer de in i det och får några kassar där och gör ett bra jobb. Och, ja, det är en bra match. De Kanada vinner. Ett bra lag mötte, så. Ja. Det var ju först en träningsmatch mot Finland i spelet och sen turneringen började mot Schweiz. Och sen var det match mot Slovakien och de båda vann i. Och sen tredje gruppspelsmatchen mot Kanada var det uddamåls förlust. Om det, vad har du att säga om de tre matcherna? Ja, det är bra matcher liksom i gruppen. Som sett det samlade vi spelar hela turneringen. Men det är skönt att vi kom upp och spelade bra från början. Även fast var lite nervöst första matchen så var det skönt att vi kunde spela bra. Ta viktiga segrar som gjorde att vi kom två i gruppen. Mm. Och Kanada, hade de stort publikstöd? Ja, det kan man säga. Det var ganska mycket folk när jag mötte dem. Så. Mm. Det var kul att spela för så mycket. Det var ju match, i varje fall någon ni spelade i den här stora Edmontons hemmarink, Rogers Center. Hur kändes det? Ja, det var kul att spela. Det är så spel på den här NHL-rink. Det har inte gjort förut, så det var en rolig upplevelse. Mm. Vet du om den här matchen av tv-sändes i kanadensk tv, om det var något sånt? Ja, de tv-sändes i tv eller borta. Mm. TSN, så. Du vart inte intervjuad? Nej, det vart jag inte. Nej. Och sen då gick ni så småningom till semifinal. Ryssland var det motståndare och det vart 2-1. Och hur såg den matchen ut? Alltså, jag gjorde vi en riktigt bra match. Den håller tätt. Spelade starkt defensivt, håller tätt där. Som gör att vi kan vinna med 2-1 och gå till final. Så. Det är en bra match. Mm. Och du är ju en av de här backarna. Ni är väl 7 backar i laget. Mm. Nu skulle du vilja sammanfatta din egen insats under de här dagarna? Nej, jag tycker det är en bra turnering. Spelade bra defensivt, starkt där. Det tycker jag gick bra för mig, för egen del. Offensiven, vad har du att säga om den för din egen del? Ja, det är något jag kan förbättra. Mm. Att jag bidrar lite mer offensivt. Det var ju väldigt en del såna här NHL-folk som scoutar, det är ju såna draft nästa år. Märkte du av några sådana killar på plats? Ja, man såg väl några, men det var väl en del scouter där. Mm. Men man märkte inte när man spelade, utan man tänkte inte på det så mycket. Nej. Man var inne i matcherna liksom. Och fanns det några europeer på läktaren, svenskar eller från andra nationer som går och kollar på matcherna? Ja, då var föräldrar tillresta dit. Men sen var det några svenskar som bodde i Kanada som var där och kollade. Var det 100 eller 1000 publik? Ja, från Sverige var det kanske... Ja, men totalt? Ja, totalt. Så, ja, det beror på vilka jag mötte. Mot Kanada var det ja, i finalen var det 10 000. Det var 1000 i gruppspelsmatcherna. Mm. Så. Och höjdpunkten var det den här matchen i vann mot Ryssland? Ja, det måste jag säga att det var. Mm. Även fast det var roligt att spela inför så mycket folk. Man var i finalen till Kanada, men höjdpunkten var väl när vi mötte Ryssland. Ja. Vilka spelare var det som annars liksom utmärkte sig i laget? Ja, det var många som gjorde riktigt bra turnering. Mm. Som det var Filip Broberg, back som gjorde mycket mål och väldigt offensiva grejer. Lucas Raymond, Alex Holtz, otroligt viktiga. Framförallt powerplay men även offensiva. Mm. Kunde även bidra defensivt så alla gjorde ett riktigt bra jobb och vi drog defensivt samt offensivt. Och nu kommer du väl få reda på här de kommande dagarna vad landslagsledningen tyckte om din insats? Ja, exakt. De ska ringa upp mig nu i veckan och prata lite om hur det gick och så, hur man tänker om den här turneringen. Men du tyckte att du gjorde ditt bästa? Ja, måste jag säga att jag gjorde det.
Och sen är det väl nu kommande turnering ni har i november i Tjeckien. Det är en sån här femnationers turnering. Är det någonting du har tänkt på redan nu att komma med där? Nej, ingenting jag tänkt över nu. Utan vi får se hur det blir då. Man kommer eller inte. Så det är mest det som bonus så får fortsätta med att spela, men det är ingenting jag tänkt på nu. Nej. Och sen till sist är det då nästa år i april JVM för 18-åringar. Och det spelas på hemmaplan i Umeå och i Örnsköldsvik. Vad tror du dina möjligheter att komma med då? Det vet jag inte riktigt. Det är ett helt år dit som det påverkar en hel säsong. Men jag tror framförallt jätteroligt att vara med där och spela till VM på hemmaplan. Men det är långt tills dess så det är inte någonting jag tänker på nu. Och kommande dagar blir det träning med Leksand som gäller? Ja, exakt. Jag åker upp dit och drar igång säsongen där.